Ja, då har vi gått in i de tre sista heaten och det innebär att vi har mästerskapssidning. Så att den bana 4 i det här fallet har den näst snabbaste anmälningstiden. Och här är det snabba killar i vattnet nu. 25.79 på Marcus Jonsson från SKK. 26.26 på Felix de Santana från Övik. Nästa hit ska vi se. Bana 1, Axel Borgström, Luleå. 2, Gustav Hedin, Hudiksvall. 3, Jonathan Nilsson, Djurunda. 4, Joppe Berlin, Djurunda. 5, Lia Sandström, SK Äger. 6, Edvin Johansson, SK Äger. Och 7, Reik Rombots, Härnösand. Och då har vi en hitseger på Marcus Jonsson på 54.07. Vi har 55.22 på Felix och Johan 55.34. Och hänger nu ut lite bättre nu snälla. Ni måste hänga ut killar. Så häng ut på linorna.